Så, det är dags för mig att göra någonting jag inte gjort på ett tag. Jag tänker spela Battlefield Hardline Multiplayer. Jag slutade faktiskt spela Hardline och gick tillbaka till Battlefield 4, därför att Battlefield 4 var det bättre spelet. Men Hardline har fan sin charm, och en av de charmerna handlar om att K-Pist 45 finns i spelet. Så vi ska försöka... Ah, de är antagligen hissarna det här hållet. Upp. Så. Av den anledningen inte jag stadsskjuter med 5. Problemet var bara det att vi kom inte särskilt långt eftersom de bestämde sig för att ha stenhård koll på hissen. Eftersom vi hade stenhård koll på hissen så kom vi inte så värst långt. Jag tror jag spanar Charlie faktiskt. Nu har inte vi en Carl Gustav granatgevär, men vi har det näst bästa. Så, då fick vi en suspect down på det. Då ser vi om vi inte kan ta lite terräng genom att hoppa ut genom hissen. Dessvärre så verkar vi ha sån sinnessjuk otur med hissar. Vi blir helt enkelt bara sönderskjutna när vi försöker ta oss ut från hissar. Jag överväger faktiskt att byta till medic, men då måste jag ju offra min mycket trevliga både granatkastare och min... Vi hoppar här, så får vi se om vi kan få en annan vinkel. Fienden vid hissarna. Det innebär att vi behöver röra på oss. Sen så skjuter de också på oss från det andra hustaket. Alltså, det här är faktiskt en karta jag skulle vilja se i fler Battlefield-spel, för jag tycker om den. Hämnd! Att skjuta en person som kommer ut ur hissen är maximal hämnd i det här läget. Vi får se om det finns några där nere. Vi lägger oss ner. Och... Ja, kom igen! Har de inte laddat den här K-pisten med 39B, eller? Jag menar, det där borde åtminstone ha räknats till vår fördel, men tydligen inte. Det hjälper ju inte att vi behöver vidhålla nästan ständig nedhållande eld mot det där hustaket heller. Både med granater och allt annat. Ah, fan här. De kommer ju inte från det håll vi hade väntat oss i alla fall. De kommer här uppifrån. Vi fick en. Det här var ytterligare någonting som jag faktiskt är av åsikten av borde räknas till min fördel. Jag menar, jag satte flera skott i killen innan... Han fick mig, men ja, det lönar sig inte att... Det lönar sig inte att ha spörsmål om den saken. Okej. Vi är i källaren på det här huset. Vi ska se om vi inte kan avancera... Här är hissarna. Det fanns en tripmine där, men vi tog i alla fall killen som placerade tripminen med oss. Han var så nära. Antagligen hade han blivit tipsad om att vi var på väg upp. Och det första som händer är att... Oh fuck, de är här uppe igen. Trappan. Look out, incendiary! Officer down! Suspect's got him up! Got this guy pinned down!
Granat! Jag har en K-pistol och jag tvekar inte att använda den. Ta all terräng. Se till att fienden inte uppförhåller sig här på något sätt. Det är bra. Vi har också tagit det andra hustaket och jag ser ingenting på hustaket där. Egentligen borde jag ha en zipline nu. Där har vi en helikopter. Som jag inte träffade. Okej, så fienden finns med. Vi langar granaten mot den där trucken. Träff på den. Och så sysslar vi med lite fallskärmshopp. Oh crap. Där fick du. Tydligen så är... typiskt. Jag tycker ändå det där var väldigt roligt. Lite fallskärmshoppning med... KP-45, alltså... Vi kör en zipline istället. För grapple hook och return. Jag ska faktiskt fixa så att vi har en extra grenade. Så, och så return to deploy. Så ja. Oh crap. Jag vet inte var i helvete fienden är. Eller om de kan finnas den här bakom. Nej, han är borta. Fiendens helikopter är nedkämpad. Vi laddar om granaten. Och fixar oss en zipline. Alltså en zipline på de höjderna är att betrakta som farligt, by the way. Å andra sidan, vad vi gör här, när vi säger springa omkring med en KP-45 är inte heller sådär jätteintelligent. Okej. Vi kommer ha kontakt här snart. Jag vet inte om han kommer ut eller inte. Det gjorde han. Fan också. Gå runt. Om det går. Det återstår att se. Fan, fienden kommer upp med förstärkningar med hissen. Det är sånt här jag tycker är jäkligt... Ah, det var våra förstärkningar, tur det. Upp. Förväntar dig att fienden... kanske är här uppe. Fan också. Det är någon här i huset, men fan vet om han är här uppe. Det var han. Och en silverstjärna för vår K-pist. Nice. Se, allt löser sig bara man har en K-pist. K-pist 45 då, då. Det gills inte för mycket annat. Så, jag tror att vi åker ner med hissen. Se till att allt vi har är laddat och klart. Jag tror vi hoppar över till David. Ser, där hade vi en tjomme. Granaten träffade nästan helt perfekt. Fyra. Okej, vi fick en. Vi skjuter dem underifrån. Problemet är att de vet antagligen vart jag... vi sköt nästan vår egen kille där. Det skulle vi inte göra. Du kunde inte rädda din vän från den hemska K-pist 45.
Damn! KPS 45, jag har inte ens några tillbehör till den. Det känns lite som att det kanske är dags att lägga till några. Där! Vi fick henne med vår FN. Seger! Det gjorde vi bra. Vi hamnade inte så högt upp, bara liksom kill death score med 12-12, men I like it.